Och vi kan ju konstatera att 1 januari är ju varierande grad dagen efter för oss alla. Men om det nu skulle vara så att det blev lite för mycket att dricka igår, så har vi kallat in Dr. Mikael som har säkert några ord på vägen så här på nyårsdagen. Gott nytt år, Mikael. Hur mår du idag? Gott nytt år på er. Jag mår alldeles utmärkt faktiskt. Jag har jobbat hela natten här, så att jag var på operation vid tolvslaget och jag är bakis i så mått att jag är bakjour, men jag har inte druckit någonting som är den bästa lösningen. Det känns jättetryggt. Vilka är de här klassiska symptomen på just bakfylla? Och det är framförallt huvudvärk och illamående då, som är det hela på grund av att man är uttorkad. Finns det några myter som omgärdar baksmällan? Ja, alltså det är lite grann, och de ni pratar om det här med dagen efter pizza och pasta och sånt där. Och det finns faktiskt en liten fysiologisk förklaring till det där, att det fungerar ganska bra. Men sen finns det massa huskurer och ingefära och allt möjligt man ska äta och sånt där. Och det hjälper inte då. Men pizza, är det bra alltså mot baksmälla? Ska jag tolka det så? Ja, det tycker jag du ska göra det. För det är en fysiologiskt så att när levern är upptagen med att bryta ner alkohol, så gör den inte så mycket socker som den brukar göra. Och då får man lite sockerbrist. Och då ersätter vi det där med kolhydrater och fett så att säga, från pizza eller någonting. Det är därför det smakar så gott. Så det har viss effekt med den maten, och en förklaring till detta. Du, om man då vill förhindra baksmällan, då kan man ju förstås avstå från att dricka alkohol. Det borde väl vara det bästa. Men om man ändå har druckit alkohol, hjälper det om man tar en värktablett innan man går och lägger sig? Ja, det gör det faktiskt. För att man hämmar lite av inflammationen. Och smärta är ju så beskaffad att om man kan hindra den innan den kommer, så behövs det inte så mycket. En del tycker ju inte att man ska göra sådär. För att det vanligaste då, som Alvedon till exempel. Jag har massa mediciner här, så det är bara att komma. Jag har allting emot med kortison och mot illamående och allt möjligt här. Och dropp har jag också. Men som sagt, det är vätska och Alvedon. Men man kan ta, om man bara tar en eller två tabletter, så är det okej att göra. Men det viktigaste är ju att man dricker. Man ska faktiskt dricka så mycket att man tvingas gå upp en gång mitt i natten. För att kissa och sen dricka mera, det är den bästa lösningen. Ja, eller dropp då verkar ju vara den absolut bästa lösningen om man ska tolka dig rätt. Absolut, men det är ju att ta i och köra med såna här, tycker jag. Då skulle droppet ta slut för oss här på akuten, för det är nog rätt många som är lite bakis trots allt. Ja. Finns det någon som kommer in just med bakissymptom? Nej, bara effekten att de har trampat på katten eller någonting sådär. Det är ju alkoholens effekter, men då har de ju andra bekymmer också. Men inte just bara för att man har ont i huvudet, då stannar folk hemma. Du, det här man har ont i huvudet och sen brukar det komma den här bakisångesten. Hur hänger det här ihop? Ja, det är saker som man har, om man då har så mycket huvudvärk, så är man orolig att man har inte koll på vad som har förlöpt under kvällen. Och då har man ju lite ångest för vilka sms skulle jag inte ha skickat och såna här saker. Och det är väl den där psykologiska biten som är den huvudsakliga. Vad passar då, eller vad är det absolut bästa knepet då när man, om man vaknar upp och har en sån här riktig bakfylla, skulle du säga? Vilket är det absolut bästa rådet du kan ge? Man ska alltså då dricka någonting, gärna mjölk eller någonting med socker i, så att man får ersätta det där. Yoghurt och ta någonting och äta. Kanske gå en kortare promenad och sen ta två Alvedon och en Ipren och sen gå och lägga sig igen. Och så lite pizza på det också förstås. Också lite pizza på det också. Tack för det, Dr. Mikael som...